Läger Febba Berglund skjuter på benskyddet och så kommer in en passning framför mål. Men Linköping fredar sin egen kasse. Hemmalaget får applåder. Tog fram mot Rebecca Stenberg och till Linköpings spelare ut i mittzon. Fernå efter vänsterkanten trycks upp mot sargen. Nora Tullos stöter till för att hjälpa till. Håller i pucken för upp till backposition till Berglund. Berglund lägger ner i hörnet. Försöker man hålla ett långt anfall. Fernå med intensiv skridskåkning mot Lena Tändernäs. Så skott i stolpen. Och så har vi en avblåsning efter 1:26. Nu har vi en utvisning på Linköpings spelare. Och det är just nummer 11, Lena Tändernäs, som blir utvisad gissningsvis för slashing. För jag såg Nathalie Fernå hade ont i... Så powerplay alltså för Luleå och MSSK. Karvinen från backposition går ner. Det är mycket kring henne som spelar till powerplay. Och så passning in i slottet, den ligger lös. Hirikoski. Karvinen. Karvinen tappar balansen för ett ögonblick. Fernå. Ja, förlåt, Tullos. Till Karvinen så lägger man en skottpassning och så kan Linköping rensa. 2 minuter in i första perioden. 1:25 kvar på utvisningen för nummer 11, Lene Tändernäs i Linköpingslaget. Petra Nieminen skater ut ur egen zon. In i anfallszon. Powerplay alltså femmalaget. Gio Sava. Savolainen. Rebecca Stenberg. Och Sava. Så kommer ett skott ner mot mål utanför. Morset. Så skarvar man ut och in i anfallszon. Då får se vad... Trycker man till lite från hemmahåll. Hade kunnat bli utvisad för tackling där. Men Nicoline Söndergaard Jensen uppe och skapade anfallszon. 30 sekunder kvar av numerära överläget för Luleå och MSSK. Jenny Hirikoski hämtar egen zon. Ut på Nora Tullos, tar emot den på backen in i anfallszon. Lägger passningen över på andra sidan. Hög Persson via sargen. Karvinen. Hirikoski med rörelse på andra sidan. Tullos också. Skottläge Tullos över på Hirikoski. Får man lite yta för skott, den går via klubban på Hög Persson upp i skyddsnätet. 3:18 är vi in i den första perioden. Och vi har 8 sekunder kvar på det numerära överläget för Luleå och MSSK. Utvisad nummer 11, Lene Tändernäs i Linköping. Och teckningen flyttas ut ur Linköpingszonen, vilket tyder på att man kommer klara det här första numerära underläget i matchen. Och så strular man lite kring bytet i Linköping. Så man får inte riktigt göra de byten som man ville göra. Så Winberg och Stalder får åka och sätta sig igen. Dump ner mot Swanpää i Linköpingsmålet. Och där är Linköping fulltaligt. 3:30 in i första perioden. Skarv ner djupt och jobbar på för Emily Kruse Johansson. Petra Nieminen tappar pucken. Så ja, det blir en offside på det där för Linköping. Kändes ändå som man var ganska kylig där vid blå linjen och väntade på att lagkompisen skulle åka ut ur zonen. Men offside är avblåst för efter 3:43. 4 skott på mål har vi sett från hemmalaget. Inget från Linköping än så länge. Men då har det ju mest varit numerärt överläge för hemmalaget i den här matchen. Hirikoski. Nordin sticker i mitten. Nordin trycks mot saljen av Stalder. Karvinen försöker sig på lite svårt, ta tillbaks den där. Ger nästan bort den till Stalder.
Persson stöter ner. Kamp om pucken. Irikoski kanske lite väl hård passning ut mot Forsgren. Linköping har läger och förskott. Stalder har ju bra avslutningar mot målvakten Maria Omberg. Irikoski åker bort från problem genom att använda sin skridskoåkning. 4.50 in i första perioden. Irikoski med burskydd. Man passar på att byta i båda lagen. Fernå får den med hjälp av Stenberg. Lägger man en chanspassning in som Linköping bryter. Savolainen. Fina dragningar i anfallszonen, så byter man sida. Skapar lite tid. Stenberg. Savolainen högt uppe. Trycks upp mot sargen. Bra fysiskt spel från Madeleine Haug Hansen. Spelare har tappat klubban. Fernås som har tappat den. Tullos skottläge. Skjuter ett slagskott på täckande Linköpingsspelare. Berglund. Dumpar ner. Thomas, vad händer? Jag kopplade bort mig helt för det blev något fel. Det blev det helt svart i att det blir svart bild ganska tidigt in i sändningen, så jag får väl försöka mig på radio och kommentera. Linköping i anfallszon efter vänsterkanten. Stalder. Vi har powerplay efter utvisning på Nora Tullos. Hade kunnat bli en till utvisning på hemmaspelare, men det blir det inte. Linköping ute i mittzon då, måste vänta på spelare som lämnar zon. Winberg. Chanspassning som bryts då in i offensiv zon. Karvinen håller i, går ner bakom mål, lägger in den i slottet, den ligger lös men Linköping kommer åt den. Ut ur egen zon då för Marchment, är på vänsterkanten mot Stalder. Och så har man frispelare på bortre och så får man passningen fram, men den går förbi både klubba och skridskor. Ut i mittzon av Emma Nordin som sen får byta Linköping med en snabb passning in i anfallszon, så går man mot kassen igen. Marchment, skottläge. Ja, man håller i, spelar runt. Bättre pucktempo i Linköpings powerplay än i Luleå Hockeys. 7.45 på klockan, en minut kvar i numerärt överläge för Linköping. Linnea Johansson efter vänsterkanten slår den på en trasig klubba.
fångas upp och så försöker man rensa ut. Så håller man kvar den i anfallszon av Linköping? Jajamän, det gör man. Får man över den på ytan? Nej, utan pucken är ute i mittzon. Där Haug Hansen får börja om. Transporterar själv genom mittcirkeln ut på vänsterkanten. Kommer ner djupt. Går ett varv bakom mål. Mot Hirikoski. Spelar upp den till backplats till Rambolt. Tillbaks till Haug Hansen. Och nu får man det där uppställa powerplay-spelet som man vill. Och så lägger man in en passning mot slottet. Men då står spelare och tittar på annat ställe än på pucken. Och kommer inte åt att skjuta, utan Linköping får börja om då i egen zon. Försöker sig på en passning som bryts på offensiv blå från hemmaspelare Michel Karvinen. Drar ett varv till. Har spelare, lägger passningen, men skottet går på täckande Linköpingsspelare. Hemmalaget fulltaligt. Vi är 8.50 in och så lägger man ner en djupt från Linköping. Fernand in från utvisningsbåset, missar pucken, men det blir till en bra dragning av det. Lägger passningen för långt fram för Tullos, men Tullos ändå snabbast. Morin där också. Fernand i andra läge. Så går man mot mål av Savolainen, men hon kommer inte åt den där pucken. Och den går hela vägen ner till egen zon från Luleå och MSSK. Stalder och Ebba Berglund i kamp. Berglund lägger den på Linköpingsspelares blad. Och så försöker man spela mot bortre stolpen. Misslyckas med det. Det kommer Lind Petersson med full fart efter högerkanten. Bra backcheckat av Nicoline Söndergaard Jensen som kommer i kappen och gör att Linköping vinner pucken. Haug Hansen. Ut i egen zon på högersidan då. Dumpar ner. Fångas upp av Johanna Fällman. Ida Boman får inte ut den nu i egen zon, Lin Petersson. Det gäller nu att lägga lite passningar på bladet. Hård passning ut efter kanten som inte tas emot. Ingen icing, Linköpings målvakt. Sohan Per spelar den med klubban. Rörelse nu i Linköpingsspelet. Vi är inne i mitten av första perioden. 5-2 i skott till hemmalaget. 0-0 har vi på tavlan. Michel Karvinen mot tre spelare fastnar en bit in i offensiv zon. Sen så är Hirkoski med och bryter det där anfallsförsöket från ensam Linköpingsspelare. Mot Karvinen. Karvinen lägger fram den och så blir en fin dragning från Emma Nordin. Nordin upp till backposition. Pernilla Forsgren skottläge. Hirikoski hinner hon in emellan. Den ligger lös för en retur. Men Linköping kan rensa ut den i mittzonen. Först på den Hirikoski. Hirikoski lägger passning över mot Pernilla Forsgren. Forsgren stöter bara ifrån sig. Linköping då vårdar den där lite bättre. Ah, så slår man en dålig passning. Kontringen från Luleå och MSSK går inte fram. Hirikoski med en lång passning tas emot på skridskon. Och så har vi chans åt andra hållet då från Linköping. Kan tycka att det är lite lätt hafsigt spel just nu från båda håll. Bra tempo dock i skridskoåkningen från båda gängen. Det är bra rörelse. Stenberg lägger på ytan. Skulle kunna få tillbaka den av Tolles. Får också styra mot mål. Men Soampe är bra med i den där räddningen. Efter 11-11 av första perioden. 7-2 i skott till hemmalaget än så länge. I den första pausen så ska vi försöka starta om utrustningen. Och se om det räcker för att komma igång med matchen igen. Det kändes som att vi hade ordning på grejerna. Lin Petersson. Dumpnör mot Petra Nieminen. Nieminen tycker jag öppnar den här matchen väldigt starkt. Går runt och så har vi en jättefin räddning från Sohanpää som är bra med benskyddet på Nieminens passning. Och Sava ger bort pucken i anfallszon. Nieminen. Hirikoski spelar över den på högerkanten. Ida Boman sätter fart. Dumpar ner den över. Domaren åker sen för att byta. Rambolt. Muren. Bra backcheckat av Petersson. Och så när Petersson ska lägga ner den i anfallszon så går den över sargen och in i Linköpingsbåset. Så teckning då i mittcirkeln efter 11.56. Fortfarande mållöst 0-0. Där var det en del bra chanser. Men målvakterna har gjort vad de ska. Både Maria Omberg i hemmamålet och Evelina Sohanpää i Linköpingsmålet. Och som konstig sargstuds in framför Omberg. Men bra reaktioner från hennes sida.
Kirikoski, 6 mot nummer 6. Först på den, Linköpingsspelare. Andersen efter sargen mot Rambolt. Värmblom är med också. Chippen fram mot Värmblom. Värmblom kommer inte riktigt åt det. Man får ändå in den i anfallszon. Här ute i mittzon. Pernilla Forsgren. Hirikoski. Avvaktande offside på Linköpingsspelare. Färnå. Ebba Berglund. Misslyckas med uppspelet. Stalder. Savolainen trampar igång. Bra, kraftfull skridskåkning. Lämnar ifrån sig pucken och så går den ner mot Sompe. Linköping då ut ur egen zon efter högerkanten. Stalder spelar på yta. Fint bort på Marchment. Som går in och tar ett skott som Marie Omberg räddar med sitt vänstra benskydd. Stenberg fram mot Linn Pettersson. Pettersson dumpar ner för, ja, det är Kjellbin i Linköping. Bakom eget mål, spelar lite farligt. Räddar man upp det där med hjälp av lagkompisar? Jajamän, då kommer Linköping då. 2-2. Bra backcheckat av Luleå och MSSK som har fått kontroll på den där situationen. Linköping har bytt spelare. Linnea Johansson efter vänsterkanten. Får man upp den till backpositionen? Jajamän. Så lägger man ner den, blir det en styrning. Det var Linköping hittar på. Läge till backskott. Höger position in mot mitten då. Spelar ut på vänsterkanten. Nu kommer det komma ett slagskott. Och man skjuter i ribban upp i skyddsnätet från Linköpings sida. Fint skott från Ingrid Morset. Efter 14-03 av den första perioden. Det där var väl Linköpings bästa chans. Närmast att bli mål i alla fall. Hemmalaget har ju också haft en ramträff och i stolpen. Linköping vinner teckningen och sen så är det en hemmaklubba mellan som gör att pucken ut i mittzon. Hirikoski skulle kunna slå den långa passningen, gör sig också fram mot Emma Nordin. En mot en, går åt sidan, skjuter ett skott mot bortre krysset, går i plocken på Sonpä men far som över henne men utanför. 5.30 kvar av första perioden och Linköping då ut ur egen zon. Lägger ner den djup men Hirikoski är för stark skridskåkare. Lägger den mot Pernilla Forsgren. Upp i mitten, spelar på yta då. Får se vad Michel Karvinen har. Hög Persson på bortre. Går in, skjuter ett lågt skott på plockhandsidan fram till 1-0. Luleå och MSSK. Michel Karvinen hade läge att passa över på andra sidan. Men såg väl ytan när Evelina Sompe gick ner på knä. Så sköt hon strax över benskyddet under plocken. Fram till 1-0. Vi har 5 minuter och 14 sekunder kvar av den första perioden. När vi alltså har 1-0 genom Karvinen. Berg ställer upp för att teka mot Nora Tullos. Tullos liggandes på isen vinner tekningen. Savolainen som har varit aktiv dumpar ner den från sin backposition. Först på den i Linköpings spelare som bara slår den i sargen. Så kontringslägen här. Hirikoski står upp i mittzon, dumpar ner den. Morin. Efter kanten mot Stalder. Stalder blir av med den mot Tullos och så har vi en interference-utvisning. Gissningsvis för hemmaspelare som är Nathalie Fernaud. Som därmed får sätta sig på utvisningsbänken för andra gången i den här matchen. Vi har haft varsitt powerplay här i första perioden. Inga mål dock i den spelformen än så länge. Spelet igång då. Powerplay för Linköping i anfallszon. Morin uppe på quarterback-position.
Intensivt arbete från Hirikoski. Och så nu skottläger och Linköping, men Maria Omberg går ut och utmanar skytten som jag tror är Nicoline Sundegard Jensen. Ett aggressivt målvaktsspel där från Maria Omberg. Bra chans annars för Linköping. 4:25 kvar att spela av första perioden. Och som sagt, vi vet att det är svart bild i periodpausen, så ska vi försöka åtgärda det. Vi tänker oss att det är bättre att vi kör vidare på den här typen av sändning, att vi riskerar att det inte blir någonting alls. Michel Karvinen är uppe och stör högt upp och är på den där pucken. Skapar sig ett läge för applåder. Savolainen bryter på egen blå. Jirikoski flippar ner den mot Linköpings målvakten Suompää. Haug Hansen. Kära Linköping och snurrar i egen zon. Kommer som inte ut därifrån. Det är en minut kvar på numerär överläget för dem. Linköping då efter vänsterkanten tar sig in i anfallszon. Kan de etablera någonting? Nordin först på den. Hålls kvar i anfallszon. Gör Rambolt. Fällman försöker träffa den på volley. Linköping håller kvar den. Skottläge då. Ja, man väljer att lugna ner lite och så Rambolt kan inte direkt skjuta. Håller i. Lägger ett skott som går i magen på hemmaspelare. Hålls kvar i anfallszon av Linköping. 3 minuter kvar av den första perioden. Haug Hansen. 10 sekunder kvar, nummer 1 överläge. Så försöker man lägga in pucken mitt i slottet. Men den fastnar på hemmaspelare. Några Tullos som kan rensa ner den till Linköpingszon. Ylocki, MSSK fulltaligt. 2,5 minut kvar av den första perioden. Winberg. Savolainen. Försöker dribbla sig ut i egen zon och så har man lite flyt. Får den fram till Hög Persson. Lyfter den till Karvinen. Karvinen håller i. Så får 2 spelare emot sig och blir av med den. Så att det blev inte något anfall av det där. Winberg då istället. Morin. Skjuter ett skott som går i plocken på Omberg. Och så flippar den upp den bakom sig. Den hamnar i ett farligt läge, men studsen var med hemmalaget. Så man en lång passning och så har vi ett halvt friläge. Petra Nieminen tar ett tidigt skott mot stötkrysset lite utanför. Kjellbin. Och så plockar ni ut i Linköpings bås igen. Efter 18-16, 11-6 i skott till hemmalaget. 1-0 när det gäller antalet gjorda mål. Så är det någon form av diskussion mellan huvudtränare eller huvuddomare Gran och Suompää i Linköpingsmålet. Teckningen blir mellan Haug Hansen och Rebecka Stenberg. Stenberg vinner den i anfallszon. Fällman skjuter den för studs ner mot kortsargen. Linköping då. Ja, kommer inte ut i egen zon. Stenberg lägger en passning över på bortre stolpen där Nathalie Fernå är. Hon kommer inte riktigt åt den. Hög press från hemmalaget, men Linköping spelar sig ur den på ett bra sätt. Dumpar man ner från Linköpings sida ner bakom mål. Ida Boman är där för hemmalaget. Bra gjort av Linköping. Skottläge. Ja, så är det en studsande puck. Men det är hemmaspelare som kommer åt den. Rebecka Stenberg efter vänsterkanten. Utmanar Rambolt. Väljer att hålla i. Vill väl passa på att byta in lite lagkamrater. Kastar bara in den i slottet framför mål. Kirikoski lägger ner mot mål. Och så försöker Karvinen hinna in för att skymma eller styra. Men kommer inte åt den. Kirikoski då egen blå linje. 30 sekunder kvar av första perioden.
Savolainen. Då lägger man ner den från Linköpings håll. Irikoski efter sargen mot Karvlen. Kommer inte åt den. Myrén. Snart bara 10 sekunder kvar av första perioden. Så trillar man lite grann. Pucken ut i mittzon. Ingen icing av det där. Kjellbin. Lägger en passning och där är den första perioden.